Ja, men välkomna hit till det här föredraget. Vi kommer idag här nu i eftermiddagen prata om klimatomställningen och primärt energiproduktion och då naturligtvis kopplat till solenergi. Mitt namn är Marcus Thulin. Jag jobbar på ett företag som heter El av Sol som naturligtvis då jobbar med solcellslösningar i alla dess former. Kommersiellt till business to business helt enkelt. Först kan vi prata lite om själva klimatomställningen, vad det innebär och också då kopplat till energiproduktionen och primärt utifrån ett svenskt perspektiv. Vi kommer att prata lite kort om hur solenergi kan bidra till den klimatomställningen som vi är på väg till och den förändring vi gör. Och sist men inte minst då hur man som fastighetsägare kan vara med på omställningen och faktiskt dra nytta av det som sker idag. Den här bilden hoppas jag vi alla kan vara överens om att vi gärna vill kunna se så länge vi lever, så länge våra barn lever och deras barn och så vidare, fler generationer. Men om vi ska kunna göra det så är ju i alla fall hela forskarskaran enig om att vi måste förändra det sätt som vi lever idag och det sättet som vi faktiskt hanterar vår planet och de förutsättningarna vi har. Klimatomställningen pratas det mycket om idag och energiomställningen är en av de största frågorna och en av de största frågan som FN har satt upp för det man kallar Agenda 2030. Jag tror nu alla här i rummet känner till uttrycket 1,5. Det kommer ifrån 1,5 graders målet om att vi måste maximera temperaturhöjningen till 1,5 graders höjning från, om jag minns rätt, 1990s genomsnittliga temperatur då. Så 1,5 graders höjning har man kommit fram till att det kan vi klara av, det klarar planeten. Och då måste vi göra vissa förändringar. En av de aktiviteter som FN har satt upp är grön energi för alla, nummer 7. Ett av de 20 aktiviteterna som är uppsatta. Och det handlar då om energiproduktionen helt enkelt i världen. Tar man från ett svenskt perspektiv, så om vi räknar kärnkraften som fossilfri så har vi idag i princip 100% fossilfri produktion redan idag. Idag så producerar vi i Sverige energi motsvarande 160 terawattimmar eller 160 miljarder kilowattimmar. Vi förbrukar ungefär 140. Så vi har ett överskott av energi idag i Sverige, vilket vi exporterar till andra länder sett över ett helt år. Det gör ju också utmaningar, det behöver vi importera från andra länder och det är ett stort system där Sverige är en del av det europeiska systemet. Men på det stora hela har vi en fossilfri produktion och vi har mer produktion än förbrukning. Som vi kan se i graferna här så har vi mest vattenkraft, mycket kärnkraft, en del vind och sen så värmekraft. Solen som kommer mer och mer är ju en ytterst liten del av den produktion som vi har idag. Man pratar runt 1% ungefär. På de andra bilderna kan vi se ungefär var produktionen är någonstans och den är ju också mycket uppbyggd kring var vi har förbrukningen, mycket kopplat till kärnkraften. Om vi då ser lite utifrån var förbrukar vi, hur ser det ut idag, så är ju fördelningen förbrukad där vi har population och där vi har produktion. Södra Sverige, elområde 4, elområde 3. Och 1 och 2 har vi mycket produktion men väldigt lite förbrukning. Om man då pratar klimatomställning så kommer det förändras över tid. Vi kommer ha en förhållandevis mycket högre förbrukning i den norra halvan av landet. Ni kan se här elområde 1, elområde 2 så kommer vi ha, framförallt elområde 1, kommer vi ha väldigt mycket större förbrukning. Och det vet ni nog alla vilka det är, man pratar om stora produktionsenheter uppe i norra Sverige. Och vad är det här med klimatomställning och vad får det egentligen för påverkan? Några av de projekt som vi ser här är det som nu sker i Sverige. För väldigt konkret så Sveriges största utsläpp av koldioxid är SSAB. SSAB tillverkar stål och den är extremt krävande i energi. Inte bara el utan annan energi också. Och det innebär helt enkelt att stålproduktionen, stålet kommer från kol och järn och det blir mycket koldioxidutsläpp under produktionen. Så SSAB och stålproduktionen står för 10% av hela Sveriges klimatpåverkan i termer av koldioxid. Den behöver vi göra någonting åt, vi behöver förändra. Det är det projekt som kallas Hybrid, vilket kommer att kräva 55-60 terawattimmar i energi om året.
Om man då relaterar det till vad vi sa innan, vi har ungefär 140 i dagsläget i förbrukning och så ska vi öka det med 50-60 på ett enda projekt. Det inser jag själv att det här kommer inte funka om vi inte gör något aktivt åt det. Och då behöver vi fylla på, forskarna ensam, vi behöver fylla på med grön energi för att inte få negativa konsekvenser. Det är därför vi gör det, för vi ska byta ut negativt påverkande produktion i detta fallet till något som är bättre. Om man då jämför de olika energislagen som vi har i Sverige, dess pris är ett sätt, det finns ju många andra aspekter också. Tar man grafen här så är det ungefär vad det kostar i öre per kilowattimme att producera de olika energislagen som vi har och byggt upp vårt energisystem av i Sverige idag. Billigast, det är faktiskt sol och vind. Sen har sol och vind den problematiken eller utmaningen att vi inte kan styra den. Vi kan inte bestämma om det ska blåsa eller om solen ska skina. Men den är kostnadseffektiv och den är grön. Tar man på andra spektrat, kärnkraften, den är dyrare. Ska man bygga ny kärnkraft idag så finns det exempel, Fjärran Östern, Kina, där man pratar 50-60 öre per kilowattimme. Och vi pratar den i Finland som har påverkat oss i Sverige också, som kom igång det senaste året. Den ligger på 1,10-1,20. Så ska Sverige bygga ny kärnkraft pratar man snarare om dryga kronan per kilowattimme än de exemplen i Kina till exempel. Så kärnkraften är förhållandevis dyr, men den har sina andra fördelar, men den är extremt stabil, den är förutsägbar, vi kan placera den var vi vill och vi vet att den kommer att producera. Det kan vi inte med sol och vind. Den som är helt outstanding bäst från alla perspektiv, det är vattenkraften. Nu är den ju helt utbyggd så den kan vi inte använda mer, så den är ju vad den är. Men både miljömässigt och kostnad och styrningsmässigt så är den bäst. Det är ju vattenkraften som vi hela tiden har använt i Sverige för att reglera hur mycket el vi behöver producera. Men den har sina andra begränsningar. Så därför är man också, tror man ju då idag, att vi behöver mer av allt egentligen. Vi behöver inte utesluta kärnkraften eller vinden eller solen eller någonting annat, utan det behöver vara en mix av allt. Om vi då pratar produktionskostnad, vad det kostar, så är det klart att vi pratar marknaden, vad är marknaden beredd att betala för någonting, är det då lönsamt att investera i det här? Det vi ser i grafen till vänster så kan vi se att vi har haft en extrem pristopp de senaste åren och den är på väg nerför. Men vi kan också konstatera, det här är vad man tror, det enda man vet om framtiden är att man inte vet. Men man tror att priset kommer att vara förhållandevis högt de kommande 10, 15, 20, 30 åren jämfört med historien och var vi kommer ifrån. Också kopplat till att Sverige är helt sammankopplat med resten av Europa. Det är ett europeiskt elsystem vi har och den europeiska marknaden. Och det kan många i Sverige har sina åsikter om, vi som har väldigt billig elproduktion, men vi är sammankopplade med Europa och det är en fri marknad och det får vi anpassa oss till. Och det innebär att vi kommer mest troligt ha förhållandevis högre elpriser framöver än vad det varit historiskt. Yes, en kommentar om det här. Man kan tänka att det här är öre per kilowattimme, det kan vi relatera till. Nu är det euro per megawattimme istället. Den enda skillnaden är att hade euron stått i 10 så hade det varit helt ekvivalent. Nu står den i 12. Det innebär att vi egentligen kan skjuta upp den med 20% för att ha en relation till vad priset kommer att vara framöver. Men om vi jämför det här med den tidigare grafen kan man också konstatera att tillför mer billig elproduktion är positivt. Egentligen skulle vi ha överflöd av allting som är billigt, vind och sol. Sen om vi inte behöver använda det, det är en annan sak. Nu pratar vi ett system- och samhällsperspektiv egentligen. All right, över till solen då mer specifikt. Hur passar solen in i det här? Lite pris har vi pratat om, kostnad för att producera. Om vi tar miljöperspektivet så brukar man ta en beskrivning av vad är miljöpåverkan för att producera en kilowattimme. Och som ni ser till vänster här så har vi skrivit 500 till 20. En solcellsanläggning idag har en klimatpåverkan, ett klimatavtryck på någonstans 20 till 25 gram koldioxid per producerad kilowattimme. Det är alltså under hela anläggningens livslängd och då pratar man 25 år med produktion av paneler, utrustning, transportinstallation och allting. Hur mycket påverkar det? Vilket i relation till andra energislag är väldigt, väldigt lågt. Tar man 500 så kommer det ifrån den smutsigare fossila produktionen som vi har. När vi tillför mer produktion i Sverige och vi har överskott så exporterar vi till andra länder. Vi exporterar bland annat till Baltikum och Polen som har mycket fossil elproduktion. De ligger på i genomsnitt över 500 gram koldioxid per producerad kilowattimme.
Så genom att föra in mer grön elproduktion i Sverige så kommer vi i ett större perspektiv fasa ut smutsig fossilbaserad elproduktion. Därför så kan man i princip säga, man brukar göra den jämförelsen att när man installerar solenergi så sparar man grovt räknat 1/2 kilo koldioxid per producerad kilowattimme. Vilket blir väldigt mycket i det stora perspektivet. Så då kan vi konstatera att det är bra för miljön och kostnadsmässigt så har det varit och är en bra lösning rent ekonomiskt. Om det inte hade varit ekonomiskt fördelaktigt att investera i solceller så hade vi inte gjort det eftersom det är marknadsekonomi och då är det ekonomiska incitamentet det starkaste vi har. Om vi då tar det utifrån en fastighetsägares perspektiv, hur kan man då vara med och dra nytta av den förändring vi faktiskt är i? En kommersiell fastighet, den värderas ju utifrån vilket avkastningskrav man har på en fastighet. Om vi tar ett exempel, vi kan ta en kåk här inne i stan som kanske har ett överskott, ett så kallat driftnetto som är 1,5 miljon om året. Om man ska ha den fastigheten och gå till banken och låna pengar så frågar banken vilket är ditt driftnetto? Ja, men 1,5 miljon. Okej. Avkastningskravet det är kanske 5%. Omräknat, då är fastigheten värd 10 miljoner. Ganska enkelt, straightforward. Banken tittar ju på kassaflödet och så sätter man en värdering och så mycket pengar kan man låna då på fastigheten. Om man då tar solcellerna på det, om man säger att fastigheten, när man investerar 1 miljon, du sparar 100 000, omräknat och går driftnettot från 5 till 600 000, helt plötsligt är fastigheten värd 12 miljoner istället för 10. Då tycker en fastighetsägare, skitbra. Då kan ju låna ännu mer pengar från banken. Naturligtvis så är det här kopplat till ränteläge och så vidare. Men det är ganska straightforward egentligen. Så fort man slår på knappen och den börjar producera och så räknar man kassaflödet framåt och då har man ett annat värde på sin fastighet. Idag så kan man väl i princip säga att alla fastighetsbolag som är i alla fall är noterade på börsen, de slåss ju om att vara mest gröna. Vem kan bli klimatneutral tidigast? 2030, 2035, 2027, klimatneutral, klimatpositiv. Och man kan egentligen läsa i alla årsredovisningar att det handlar om att bli klimatneutral. Flera fastighetsbolag som vi jobbar med idag har ju som motto att förvalta sina fastigheter mer hållbart. Okej, då ska vi slå 2 flugor i en smäll. Vi ska förvalta dem mer hållbart, grön energi, vilket också samtidigt leder till ett högre värde på fastigheten. Det här är då kopplat till, här har vi ett exempel, öka fastighetsvärde med 50 miljoner. Genom att installera solenergi så kan vi minska driftskostnaden. Minskad driftskostnad, högre driftnetto. På det sättet som vi sa tidigare så har vi ett högre värde på fastigheten. Solenergi och solcellerna i sig, det är ju inget mål utan det är ett medel för att nå målet som vi har. Det vill säga mer hållbart förvaltade fastigheter som genererar bättre driftnetto och ett högre värde. Tar vi det här specifika exemplet så har vi tittat på 10 fastigheter där man investerar i grön energi på någonstans runt 20 miljoner. I det här fallet så har man ett avkastningskrav på 5%. Man värderar sina fastigheter till 5%. Då har det direkt skapat ett fastighetsvärde i det här beståndet på de här 10 fastigheterna på över 50 miljoner. Sen söker jag att spara pengar och betala till sig själv istället för elhandlaren och så vidare. Men som fastighetsägare utifrån det sätt som man värderar fastigheter och räknar på det så direkt när man slår på knappen egentligen på växelriktaren så har man skapat ett värde som förhållandevis är mycket högre än den investering som man faktiskt har gjort. En snabb fråga. Ja. Är det din erfarenhet att bankerna verkligen räknar med solcellsanläggningarna som man har på sina fastigheter till det här driftnettot? Ja, det skulle jag säga. Och egentligen är det så att min erfarenhet, och egentligen var det en fastighetsägare som sa det till mig när vi pratade om det, så sa jag, men här är caset, investera 1 miljon och det kommer ge dig 100 000. Ge dig 100 000? Okej, då kan jag ju låna 2 miljoner mer av banken. Jag bara, hur menar du nu? Och då pratar vi om just avkastningen och driftnät och så vidare. Så bara, ja, det är ju klockrent. Min erfarenhet är att ett finansieringsinstitut, bank oftast, bryr sig egentligen inte så mycket om vad som finns utan det skapar det här driftnettot. Bra. Sen om det är skapat utifrån solceller i detta fallet eller att man gör energibesparande åtgärder, byter fönster eller någonting annat. Eller att man gör en annan förändring. Du kan ju göra ROT till exempel som gör att du får ett annat värde. Då kan du höja hyran och det ger dig ett annat driftnetto. Sen var det kommer ifrån, det spelar egentligen ingen stor roll. Faktiskt. Och det är också så kopplat till det här att
finansiera solceller separat från en fastighet, det blir dyrt. Vi pratar leasing till exempel. Men om du har det som en del av fastigheten så tar du fastigheten och går till banken som du alltid har som pant. Då är det inga problem. Då kan du finansiera det väldigt billigt. Men inte solcellerna, för det i sig har inget värde. Bra fråga. Och dessutom, när vi pratar pengar här och naturligtvis startpunkten, vi pratar klimatförändringen. De här 10 fastigheterna, solceller på dem gör att man sparar 1200 ton koldioxid varje år. Så som fastighetsägare, det är klart att jag säger det, vi jobbar med solenergi och försöker få in det här hos många fastighetsägare. Men för många som tittar in på just det här exemplet som fastighetsägare, så bara, ja det är självklart, det är klart man ska göra det här. Frågor, funderingar, tankar på det här? Tack så mycket för att ni ville lyssna.